Redo? Yes. Klara, färdiga, kör! Kom igen, Nassim! Åh, oh, mäktigt! Bra! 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 Mäktigt! Var det lugnt? Snyggt! Oj, bra! Bra! Jättebra, älskling! Bra! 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 Håll kvar! Håll, håll, håll! Ah, vad bra, Anna! Nu är det bara en till kvar! Cellens historia på 3 år. Nu hamnar du i Gundes bok, tror jag. Jag lovar dig, jag lovar dig. Vad hände? Jag hann liksom inte ens blinka. Fattar inte vad som var svårt. Jag fattar inte vad som var svårt. Det var ju bara hoppa där och sen var det rekord. Och det är oerhört mäktigt att känna att det är ett rekord. Så är det. Det är helt otroligt! Alltså, den här, vi får döpa om den här cellen till Nassim. Den här var ju som gjord för dig. Jag är sjukt imponerad. Kom! Underbart! Ja.